Då kom fram till nästa teknik, en teknik som kallas för Thunderbolt. Den här sorterar väl också in under, används inte jätteofta, slagen? Nej, mer sällan skulle mer jag sällan. Säga. Ja. Ja. Och Thunderbolt, det är precis som det låter, det är ju blixtnedslag. Ja. Dunder och brak. Och ja, skulle du kunna visa en Thunderbolt, hur man skulle kunna göra? Det är, alltså, ofta så tittar man på området, kommer ihåg, mitten ska man ju akta sig för, men någonstans nedanför mitten här så kan man då lägga ett slag. Och fortfarande har vi med oss den här bågen från Thunderbolt, skulle kunna låta någonting sånt här. Och där tar man ju gången, och det här är lite av ett surprise, ett litet överraskningsmoment också i de här slagen. Mm. En fördel skulle jag vilja säga kanske ha en lite större klubba. Mm. Skulle vi nu testa och göra lika samma sak och ha kanske en för liten klubba, då finns det risk att gången splashar. Yeah. Så vi kan bara se hur det skulle kunna gå. Jag tyckte den var helt okej också. Den var helt okej. Okay. Det finns en risk att den splashar, ja. Gör det, men det funkar bra. Sen kan man göra en Thunderbolt och hålla två klubbor i en hand också. Vill du prova en sån? Kör du. Det är samma sak. Samma typ av slag. Två klubbor. Skulle du säga att du skulle använda det här, eller när kommer en sån här in? För det första tycker jag att man bör ha hållit, man bör vara en van gångspelare och ha hållit ganska många publika gångavslappningar innan man lyfter in den här i sin arsenal. För att inte riskera att göra den fel läge. Precis. Det här är väldigt då intuitivt att det stämmer av till att som gångspelare så är du uppkopplad på gången, på gruppen, du är neutral, du kan ta in, du har hela historiken med det gångbad som du är inne i, den stämning, den energi som du har liksom byggt upp. Mm. Och sen så kan du känna att ja, men här är en Thunderbolt, boom, och då kommer den till. Så här tycker jag nästan det är extra viktigt kanske just att man har den här som vi pratade om tidigare, någon typ av andlig disciplin eller yoga, meditation eller någonting som gör att man kan vara närvarande och känna in att här passar att köra en sån här teknik, för den är lite special. För du kan få precis motsatt effekt om du använder den här på fel tillfälle. Ja. Det kan bli att man har någon som ligger ner i en djup vila eller en viss stämning, och sen så tjock kommer det här från sidan som helt tar bort hela upplevelsen. Ja. Kan egentligen göra det sämre. Och det kan också bli det här scattering sound. Alltså det är ungefär som att du slår sönder en spegel du har byggt upp. Mm. Och så går den i 1000 bitar. Mm. Och det är också en risk då när man gör de här slagen. Lite fel här och du splashar gången. Och du pang raserar allting som man har byggt upp. Så att mer försiktighet. Träna mycket. Var en van mästare för att kunna göra det. Och träna mycket själv på dem. Precis som alla andra tekniker precis innan man använder dem. Ja. Och också upplevt den själv. Alltså hur det är att ligga där och få en Thunderbolt. Mm. Ja, bra. Det var bra.